allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag är det måndag och måndag innebär att Chloe är ledig och jag letar just nu efter mina ridskor. Där. Jag ska faktiskt ta och trimma Dolly lite idag. Jag gör inte det allt för ofta, men jag gör det ibland och man märker väldigt stor skillnad när jag har suttit på henne och trimmat henne, för det blir lite lättare för Hailey. Och jag kunde tycka så här: herregud, du är alldeles för stor. Jag väger typ 58-59 kilo. Jag rider kanske 10 minuter, en kvart, 20 minuter kanske. Jag rider en timme. Ja, Chloe rider lite längre. Och hon klarar det. Sen ska man sitta, alltså det är lite hur man balanserar sin vikt också. Jag tror att det påverkar mer än vad man tror. Ja, ibland är det bara roligt, tror jag. Men nu så ska jag Chloe upp till stallet och vi ska rida. Hon ska rida på Sandy. Sen ska jag då mätas, mätas. Och du, jag funderar, Chloe, om du skulle haft en annan jacka. Ja. Nej, det är hemligt fortfarande. Va? Ja. Men vi ska slänga på oss lite kläder och upp till stället. Ja, vad kallt det var ute. Mycket kallare än vad jag trodde det skulle vara. Kan du knäppa? Ja, jag knäppa. Dra. Ha? Man kan hoppa på bränna. Oj. Hon är ju inte så gammal, vet du. Hon är mycket äldre än vad du är. Därför får Hailey lov att rida ut. Men jag gjorde ju det igår. Ja, men då var det ju massa människor ute som kunde hålla koll på dig. De är ju... Alltså idag är en sån dag där man inte ens knappt vill gå ut, Chloe. Det är tur man har hästar som man kommer ut. Ja. Eller hur? Mm. Jag köpte såna här käcka skydd till Dolly. Som ska göra så att hon inte får massa lera på sina bakben. Och heller inte kan typ riva sig på saker. För hon har ju en tendens att göra det hela tiden. Mm. Spännande att se hur de sitter nu. Jag ser att hon har rullat sig alla värma i alla fall. Mm. Förstår inte varför de ska rulla sig i leran. Hej hästarna! Livet är fruktansvärt. För jag heller, ibland brukar jag heller lite bus. När vi rider i det själva att vi galopperar upp. Ja, det får man ju inte göra. Eller hur? Det är jättekul. Ja. Det är därför... Ja. Åh, nu kom nog. Du, går du runt här och smular? Går du runt här och smular? Ja, ut och hoppa. Oops. Jag kommer ut strax. Ska jag ta och tränsa dig i stumpilumpa? Så. Hästarna ridna och det är lite halvstressigt faktiskt, vill jag påstå nu, för att nu måste vi hem och köpa lite lunch och sen, nu kunde jag börja beställa lunchen nu och sen måste vi åka typ klockan 1 och det är om 40 minuter och det, ja, här blir det lite stressigt, men eller om vi bara gör något vi har hemma, vi får se, jag får nog försöka det, men nu är vi i alla fall hem och åka snart igen. Då drar vi. Fullt av smidigt. Kan! Hej! Oj, är du busy? Ooh! Du busy? Gullar din näsa? Ska du rida? Mm. Fin han är. Han blev lite tjock. Ja, lite. Han bara pillar inte på mig. Stort min kropp. Ja. Så säger man ibland. Hej, säger han. Ja. Snacka! Knackar det? Och stretcha ut lite. Tjoho! Bra, duktig! Vad fint du får han i form där, i samlad. Ja, men alltså så gulliga prickar. Hon har verkligen fått prickar. Hon kanske så skulle varit en svart häst, så hade hon blivit Appaloosa skettis. Mm. Vad gott det var, tror jag. Åh, hon tyckte det var så gott att bli borstad. De bara killa mer. Åh, vad varm hon var under. Ja, va? Månen. Åh, jag gott. Killa så mycket på mig. Gud vad fin hon är.
Alltså han har blivit mini. Kom on, mini. Vad med det killar? Killa. Killa. Andra gången har jag någon nyrakad. Killa där lite en gång. Killa med händerna, fingrarna, naglarna. Kolla. Ska vi stänga då? Kan vi släppa henne? Ja, kolla här mamma. Ja. Vad gör du? Jag ska komma över den en gång. Hon ska döda mig. Jag gillar när hon låter lite så här. Chilla Gunilla. En gång till får vi se. Jag tror jag kommer dö. Nej då. Har ni inte så nära dig bara? Vi tar och stänger det. Kan du springa lite? Är du så pigg och glad, Pinglan? Du är duktig. Du ser inte så pigga längre. En gång till. Och så får hon en godis. Det var inte godis, just det. Men det är god. Ja. Duktig Pinglan. Pinglan. Mamma. Hårshow inställt. Va? Jag glömde säga det. Stackars Hanna. Ja, stackars alla. Men Hanna mest. Hanna. Det är helt värdelöst. Stackars mig. Mm. Fast det är inte jättesynd om dig. Jo, det är ingen grymma spring. Nej. Nu åker vi hem. Stackars Hanna. Ja. Låste du? Nej, det fanns ingen nyckel. Nej, jag fixar det. Ja, det tror jag med. Det här håret behöver se en dusch. Vad säger du, Robocop? Ska vi duscha? Nej, vad fint du hängde tvätten. Tack, jag har börjat köra med klädnypor. Vem har ens klädnypor inomhus?
Nej, nu är det dags att sova. Gud, jag ser riktigt risig ut. Du, jag träffade ju nyhusarna idag, vet du? Helt bruna. Någon har ju varit i Thailand. Inte som jag, som har varit här i gråa Sverige. Det kan man nog skriva under på allihopa. Att utrymma det. Åh, det här mörkret. Och kylan och... Bär. Det borde på Spanien. Ja, det är inte att förakta. Men, om ni gillar den här vloggen, klicka gärna tumme upp. Jag blir så sjukt glad av alla ni som kommenterar så sjukt mycket fina saker. Man glömmer av efter 5 år hur tacksam man är. Eller nej, glömmer av jag inte. Men man blir förvånad över hur underbara ni är allihopa hela tiden. Jag älskar det. Ni är fantastiska. Puss på er och godnatt, så ses vi imorgon igen.